En Schlieren. Nu får vi se då Hissen AB-version. Upplandsgatan 79. Tryckte du på nu? Anna på. Jag tryckte på två. Ja. Och tre. Och fyra igen. Alla tillverkningsskyltar på de här dörrarna. Dåligt. Det var taskigt. Tillverkningsnummer 420. Shit, den är ju nästan lika ryckig som en original. Nästan. Mm. Det känns det som.